Jag heter Therese och det här är Agnes. Vi båda älskar att uppleva nya platser genom mat och dryck. Nu har vi gett oss ut på en resa genom Sverige för att djupdyka i unika och hållbara måltidsupplevelser. Alla med fokus på grön mat. Välkomna att hänga med på ett gott och inspirerande matäventyr. Vi har kommit fram till Jämtland och Kolåsens fjällhotell. Här bland fjällen så odlar de mat till sin fjällsträdgård och det är grönsaker och rotsaker. Och det blir till en 3-rätter som man kan äta här. Där man känner att man följer säsongen och det är närodlat och väldigt mycket kreativitet. Jag ska också få smaka på klassisk jämtländsk mat i ny, kreativ och grön tappning. Lagad över öppen eld. Mikael och Anna är, förutom äkta makar, ägare av Kolåsens fjällhotell. Tillsammans har de under de 17 senaste åren restaurerat och drivit anrika fjällhotellet vid vägs ände. Jag har jobbat med mat sedan jag var 16. Jag började som diskare och sen fortsatte som militärtjänst som kock och sen så bara rullade det på. Anna jobbade som lärare, först förskollärare och sen bildlärare i Stockholm och gjorde det också de första 3 åren här i skolan i Kall. Och det var för att dra in lite pengar till det här projektet som var väldigt spontan, lite mer tillfällig sinnesförvirring som vi brukar kalla det. Men nu så hamnar vi här och är på plats och det är ju helt fantastiskt och då blev jag intresserad av platsen som sådan. För här har man ju bott länge och sen även turistens historia är ända sedan slutet av 1800-talet. Det fanns ju ett äldre hotell innan det här hotellet som byggdes 1883. Det som jag drivs av, eller det som i alla fall köket drivs av, det är just det där man har råvaran utanför dörren. Det är det som är drivet för mig. Det blir en utmaning att driva en restaurang på det här viset. Och sen så var det ju också det här att vi såg att det var så himla få människor när vi kom hit som kom hit. Och då blev det lite frågan så här, men varför det? Hur kan det vara så okänt när det är en så fantastiskt vacker plats? Mikael och Anna har sina egna odlingar både på friland och i växthus ett stenkast från hotellet, beläget i vad de kallar för sin fjällsträdgård. Det som blir över från sommarens skördar, det torkas, fermenteras, syras och läggs in inför vintersäsongen. Nu i januari så ligger trädgården och hotellet i vinterdvala. Men under det djupa snötäcket hittar vi jordärtskockor som en stund senare ligger på tallriken i en av de rätter som Mikael bjuder oss på. Den växtbaserade maten som vi serverar är ju väldigt mycket med säsong. Så att på vintern så blir det ju mer rotfrukter och på sommar så blir det ju mera grönsaker som vi går ut i landet och hämtar in. Tänkte jag på våra alkoholfria alternativ så tar vi alltid från Jämtlandsgården. Vi har rabarbersnektar, vi har bara blåbär. Det är alltså bara blåbär som är pressat. Bara lingon. De två är helt fantastiska. Både till vegetariskt men även som alternativ till rödvin om man vill ha det till kött. Upplevelsen på Kolåsen började med färden hit. De snirkliga vägarna mellan omgivande fjäll. Närheten till naturen. Berättelsen om hur ett slumrande fjällhotell fick nytt liv och att få äta härodlade råvaror på en plats där det knappt ska gå att odla. Det sätter stämningen och är utan tvekan någonting speciellt. Och känslan av att vara ett med naturen kommer finnas kvar hos oss långt efter att vi har lämnat fjällen bakom oss. Nu ska jag få smaka på en grön variant av klassisk skogsmat, nämligen kålbulle. Som sagt, det är en kålbulle och det är egentligen bara vetemjöl och vatten som steks i mycket fett. Så att det blir friterat. Och det är skogshuggarna och kålarna och alla andra som höll på med kraftigt kroppsarbeten tyckte att det var perfekt mat för det var mycket energi. Så att man hade med sig oftast då saltat fläsk och sen så en påse med vetemjöl eller med mjöl. Och sen så hade man vatten i bäcken och så plockade man lingonen i skogen. Och sen så satte man sig vid den öppna elden och så stekte man den här i en panna. Så det blir som egentligen som en pannkaka utan ägg och mjölk. Idag toppar vi den med kantareller och lite råröra lingon som jag hade lite konjak också. Kolåsens kålbulle med kantareller och konjaksyltade lingon och en rätt med rostade rotfrukter från gården och jordärtskockspuré. Recepten på det hittar du under filmen. I nästa avsnitt reser vi till Gotland och besöker prisbelönta Lilla Bjärs. Här har man hittat spår av matlagning från bronsåldern och all verksamhet bedrivs med tanke på en hållbar framtid.